Kopär, analog, fundamentalism, det är inte så vanligt nu för tiden, men jag ska försöka... Ibland vill jag se. Jag ska försöka gå igenom lite uttryck. Låter heter Cellpunch. Vilket är apparaten som står på etiketterna på sjukdomssinglar. Känner ni till det? En 1200, en 1200, det är en Technics 1200. Gammal klassisk DJ-skivspelare som kom i slutet av 70-talets grejsa. En sån som vi ser alla gamla tidiga 80-tals hiphop-videos där det går kring en halsnummer med sig att utstänga dragen som går från Long Island till Manhattan. Vet en sån. 33 and a third. Det är alltså hastigheten på en ny skiva. 45 är ett uttryck, 45 är ett uttryck för en singel. Låten heter Cellpunch. But you cannot see from this version of the MP3.